Så här kunde ditt liv ha sett ut, Olle. Alltså vad är det här för jävla skitpersoner? Vi är ute och krökar och det enda ni gör är att kolla på fucking memes hela dagarna. Ska vi kröka eller ska vi ha kul? Guess I'll die. Nu tar vi här och så krökar vi och så tar vi de här memesen, Henrik. Och bara, ta med memesen och så, kolla, den här jävla. Inte ens kul, Henrik. Trigger. Inte ens roligt. Inte kul, Henrik. Inte kolla fucking memes. Jesus. Tiden går så fort. Jag borde göra något åt det. Oh, jag vet! Korpen fotboll! Ingen kickar fotboll som man. Zlatan, jag säger Zlatan. Svenskan som vår superman. Zlatan, jag säger Zlatan. Love you, ish, lieben. Zlatan i Pimovic. Jag väger mig. Dags för stortag snart. Fast i och för sig, det är ju rätt slitigt med utgångar. Man är ju inte lika pigg som förr. Jaja, jag får väl acceptera att jag är gammal och trygg.
Vad är det för fel på honom? Det smärtar mig att behöva säga det här, men han har fått klinisk placering i Helsingborg. Nu väntar döden, den sociala döden i Helsingborg, på din kliniska placering. Du klarade den prekliniska kursen, men det var den här patologi grundkurs 2 som du inte klarade. Så att vi måste nog se till så att du får börja om preklin. Känns det bra? Jaha. Men, då får jag gå preklin en gång! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Katna Joe. But I've been to Katna Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Katna Joe.